Hej alla finlisar! Efter 2 veckor som volontär så vill jag nu göra en video där jag reflekterar och delger mina tankar om att vara just en volontär. Vilka intentioner har jag som volontär? Det är en fråga som alla bör ställa sig som någon gång vill volontära i livet. Och det är en fråga som jag borde ha ställt mig långt tidigare och som jag först nu har börjat reflektera över. Vill jag volontära för min egen skull? För att liksom lätta samvetet av att ha hjälpt till och sen återgå till mitt vanliga liv? Eller vill jag faktiskt göra skillnad? Jag ser mig själv som en väldigt sökande själ som jobbar aktivt med att vara öppen för nya människor, platser och kulturer. Jag vill liksom ta del av människors vardag och lära mig någonting nytt av varje plats jag kommer till. Utan att någonsin tillrättavisa någon jag möter om vad som är rätt eller fel. Mina 2 veckor som volontär har väckt så otroligt många tankar och känslor hos mig. Och jag har lärt mig så sjukt mycket. Jag vill i den här videon dela med mig av ett par reflektioner och också prata om hur man faktiskt kan göra skillnad i världen och på hemmaplan. I höstas så planerade jag en video till kanalen som aldrig blev klar. Videon skulle handla om hur man kan bli bättre på att vara inkluderande och bidra till ett mångfaldssamhälle. Jag tänkte att jag skulle prata om ett ämne idag som jag har tänkt på jättemycket de senaste veckorna. Och anledningen till att jag har tänkt på ämnet så mycket är för att jag precis har ansökt om svenskt medborgarskap. För er som inte visste så är jag än så länge tysk och österrikisk medborgare. Jag kommer därför att blanda klipp från när jag har varit volontär här i Malawi med de klippen jag spelade in i höstas, då jag anser att de går hand i hand med syftet och mitt liksom budskap med den här videon om att vara volontär. Att vara volontär och hjälpa andra är för mig något som börjar med vilken inställning vi har till människorna runt omkring oss, oavsett var i världen vi befinner oss. Nu senast har jag umgås med väldigt mycket kompisar som där det syns på dem att de har en annan bakgrund. Och de får alltid frågan, var kommer du ifrån? Och så kanske de svarar så här, med Sverige. Och då får de alltid frågan igen, men var kommer du egentligen ifrån? Och det förvånar mig så mycket för att jag får aldrig frågan, obviously för att jag är vit och för att det inte syns på mig. Och därför tänker jag nu göra en video som handlar om mångfald och inkludering, identitet, just för att hur kan jag som vit, som är privilegierad i det här samhället, att jag inte blir bortvald när det kommer till bostad eller till jobb för att jag ser ut som jag gör och ändå har en annan bakgrund, till skillnad från många av mina vänner som där det syns på dem, till exempel som Sergio som har väldigt mörkt skägg, bruna ögon, ja, men då så bemöts han annorlunda i många kontexter. Alla kan göra skillnad och det börjar hos dig som tittar där du befinner dig just nu. Ett av de första klippen från mina intervjuer i höstas är med min vän Sergio, där vi pratade mycket om exotifiering och objektifiering. Om man ska prata sexuellt så är det många som ser på dig att du kanske har något så här latin. Exakt. Och att man, bara för att man ser det på dig, även om du pratar skånska, att man tänker okej, han är inte helt härifrån, han måste vara lite vildare och mer crazy exotic i sängen. Vilket jag är. Men alltså det är därför jag älskar så här. Men det är nog inte riktigt, eller jag ska inte säga att det är rätt eller att det är fel, men det är någonting som borde belysas, att man blir objektifierad för att jag är en invandrare som man inte behöver bli rädd för, utan jag är ändå acceptabel, men att jag känner att jag blir objektifierad rätt ofta för att vara så här exotisk och invandrare. Och tvärtom, att jag själv kan objektifiera så här vita supersvenska också. Och att det är någonting i det som jag tycker behöver belysas. De här olika skikten och helt enkelt hur tydligt det är att white supremacy finns i Sverige. Väldigt tydligt. Och för de som inte vet vad white supremacy betyder, Sergio, vad betyder det? Svenska ord så är det vit makt och det låter så himla fel, men det egentligen betyder det är att även fast det kan verka vara ett väldigt öppet samhälle och det inte finns någon uttalad rasism, så betyder white supremacy att så här, supervita alltid har förtur till det mesta. Till exempel de väldigt bra jobben, där är det oftast väldigt så här,
ja, väldigt vita skandinaver eller vad som helst som har det utseendet som jobbar där, att helt enkelt de har lite förtur, de har lite till enklare. Exempel till bostadsmarknaden också. Exakt. Som vi har pratat mycket om. Yeah. Tillbaka till volontärarbetet. Vilka möjligheter har jag att faktiskt kunna förbättra saker och ting på plats? Jag har pratat mycket med Toko som jag har arbetat med i 2 veckor nu här i Malawi. Vad hon och de andra lokala volontärerna skulle kunna behöva. Är det nya sätt att lära ut på, nya lekar, nya sånger? Jag bad om tips från mina före detta kollegor på förskolan där jag har jobbat i Stockholm. Och fick inlogg på en sida som heter lektion.se. Shout out till Tove, tack så mycket. Där har jag och Toko spannat in nya övningar, vilket har varit så spännande och givande för oss båda. Sanningen är att jag lär mig mer av människorna jag möter här än tvärtom. Allting handlar om ödmjukhet, finisar. En annan sak jag kommit fram till är att jag vill berätta för er om båda sidorna av storyn. Jag som volontär här i Nkope, Malawi, är inte räddaren i nöden. Folk som bor här arbetar aktivt själva med att förbättra sina och andras situationer till det bättre. Som de lokala volontärerna från byn som arbetar som lärare på preschoolen utan att få en extra peng för det. Shout out till James, Constance, Toko och Smart. Ni gör ett fantastiskt arbete. Det är verkligen de som är de riktiga hjältarna. Eller som Augustin som arbetar här på projektet. Han jobbade både innan och efter skolan för att kunna finansiera sina studier. På tal om att agera i olika sammanhang så är ett annat klipp från i höstas när jag träffade Barakat, aka demokratiagenten. Vi pratade om hur man kan agera för ett mångfaldssamhälle. Jag antar att folk kommer fram till dig ibland och frågar, var kommer du ifrån? Mm. Vad svarar du på den frågan? Alltså det beror på i vilken kontext det är, tycker jag. Alltså allt handlar om tid och otid. Om det är i en mer så här, intim situation där vi lär känna varandra och det är relevant. Alltså allt handlar om relevans i slutet av dagen. Men det är inte så ofta att folk frågar var kommer jag ifrån. Det är mer att liksom folk pratar engelska med mig typ så här, på gatan eller så här, i tunnelbanan eller hissen eller på biblioteket. Men det är samma sak där. Om folk pratar engelska med mig i en internationell miljö, säg flygplats, då tycker jag det är fullt rimligt. Ja, så jag utgår väldigt mycket från det. Men när det kommer så här, från ingenstans och folk antar baserat på hur jag ser ut och att jag bor i en icke-vit kropp och börjar prata engelska, då kan jag bli irriterad. För det är någonting som jag... Så det finns ett namn för det, det kallas mikroaggressioner. Alltså det är liksom så här utdefinierande situationer som människor som inte ser ut att tillhöra normen får möta hela tiden. Det kan vara allt ifrån vilken bra svenska du pratar till vad kommer du ifrån, till får jag känna på ditt hår, till att folk pratar engelska med dig. Det är de här mikroaggressionerna, har ju kallats för myggbett som metafor. När jag läste ditt mejl så pratade du just om det här, dina egna vithetsprivilegier och det faktum att du erkänner och förstår att du tillhör en norm och att det ger dig specifika privilegier. Ett så här väldigt konkret och så här, till synes trivialt privilegium är ju att en person som är icke-vit eller som rasifieras får den frågan medan du inte får det. Det är liksom den enklaste varianten. Så att identifiera de här sakerna och försöka dela med sig av sina plattformar som du gör. Du använder din plattform till att skapa den här konversationen istället för att ducka frågan. Det finns en teoretiker som kallas Foucault. Han pratar om makt som inte negativt eller positivt. Han pratar om makt som produktivt. Och det är det som är mitt förhållningssätt. Har du makt, någon form av makt, allt från institutionell makt till den makt du får bara på baserat på hur du ser ut, så kan du använda det konstruktivt och dela med dig av makt på något sätt och vara inkluderande i så här vardagliga situationer. Vilket jag tycker att det här är ett konkret exempel på att du har. Man ska störa ordningen. Ja. Och det är bra. Var lite av en bråkstake, men var också alltid redo att ta diskussionen framåt. Det räcker inte med att säga att det här är fel, men kom med konstruktiva lösningar. Agera. För då, chansen är mycket, mycket större att människor faktiskt lyssnar på det om du faktiskt kommer konkret. De flesta människor gör som de alltid har gjort. Då kan jag alltid komma med och säga, men gör så här istället. Så det tror jag mycket på. Att vara volontär handlar om att vara medveten om sina intentioner redan från början. Så jag har gjort en liten checklist. Berätta om ditt volontärarbete med värdighet. Människorna du möter är ingen turistattraktion. Det är ditt ansvar vilken bild du förmedlar på sociala medier. Att du värdesätter dina möten med människor och inte generaliserar plus visar respekt. Fråga alltid en person om lov innan du tar en bild. Respektera andras privatliv och undvik att fotografera människor i sårbara miljöer, som på sjukhus. Som jag har pratat om tidigare, vilka intentioner har du som volontär? Dina intentioner påverkar hur du porträtterar dina upplevelser i sociala medier. Exempelvis att de framställs som mer exotiska och främmande än vad de faktiskt är. Fråga dig själv varför du delar ett inlägg. När du reser har du 2 val. 1.
Berätta för dina nära och kära om den stereotyp som faktiskt bekräftar deras antaganden eller utmanar dem. 2. Ge dem en nyanserad bild av dina upplevelser. Prata om hur komplext det är, om att det inte enbart är miserabel fattigdom. Fråga människor du möter om vad de vill dela med sig av och få berättat vidare. Jag har sammanställt en liten checklist här nere i beskrivningen som ni jättegärna får skicka vidare till era kompisar eller liksom bara läsa igenom om ni själv funderar på att volontära. Nästa klipp från i höstas är en fika med Marva, en bloggerska som är stentuff. Vi pratade också om hur man kan jobba för ett mer inkluderande samhälle. Om skolan tar upp det här ämnet så tror jag att väldigt många ungdomar skulle få upp, öppna sina ögon och verkligen förstå att det här är något vi måste arbeta för. Men också så här att arbetsgivaren tar in någon som pratar om mångfald för att kunna förstå varför ska vi ha det just på den här arbetsplatsen till exempel. Ja men precis, alltså det kommer ju sprida sig och fler företag kommer ju göra samma sak förhoppningsvis. Och då kommer det ju vara så att man verkligen har tänkt på det här att ja, men mångfald är väldigt, väldigt viktigt att ta upp. Och inkludera allt och alla. Det sista klippet är från min träff med Damon Rusty som verkligen agerade när terrorattentatet skedde i Stockholm och styrde upp kärleksmanifestationen. Det handlar om att agera. Det handlar om att vi har alla möjligheter. Vi har digitala medier. Vi har ändå ett nätverk runt kring oss. Även om man inte, som jag, har ett jättestort nätverk så har man ju ändå liksom ett gäng människor runt omkring sig som kan hjälpa till och som kan sprida. Och det är vårt ansvar gentemot alla andra egentligen och ta tag i saker och ting. Just den här känslan av att allt är möjligt. Det tror jag att folk mer måste våga sig till, för att i Sverige har vi tyvärr den här jantefeelingen, men att för att inte ska jag dra igång en kärleksmanifestation. Men jo, det är just du som ska göra det. Ja, för att om inte du gör det, vem ska göra det då? Mina möten med Sergio, Barakat, Damon och Marva betyder så mycket för mig. Och jag är så glad över att äntligen få dela med mig av de här träffarna med dem. En av anledningarna till att jag har gjort den här videon och delat med mig av klippen från i höstas är för att jag vill så ett frö hos er som tittar. Att volontärarbeta för mig har betytt att vara nyfiken, öppen, lyhörd och ödmjuk. Att visa respekt och erbjuda min hjälp där hjälp efterfrågas. Jag önskar verkligen att vi någon dag i framtiden kommer lägga mindre vikt på var man kommer ifrån, hur man ser ut, vad man har för religion, kultur, allt sånt. För att i slutändan för mig så handlar det verkligen om hur man agerar och vad man faktiskt säger. För det är det som i slutändan faktiskt definierar en person. För att runda av det här klippet så ställer jag Barakat frågan. Var går egentligen gränsen för rasism? Jag har en polare som är svart. Jag nämner att han är svart för att det är viktigt i sammanhanget. Vi käkade middag på en sån här fin restaurang. Och vi var de enda icke-vita, de enda svarta i rummet. Vilket vi liksom noterade. Vi är liksom intränade att notera sådana saker. Och det ska jag också nämna att rasism är en inlärd och intränad process. Inget vi föds med. Det är viktigt att poängtera det. Men vi satt där, vi skulle beställa mat och så såg vi att alla fick vatten i karaffer. Förutom vi två. Och i den här situationen, vi kan inte veta om det var rasism som låg bakom det. Ingen av oss tror ens att det är det. Det intressanta var, vad är det för samhälle vi lever i som gör att vi ägnade 5 minuter av våra liv och vår energi till att diskutera varför vi var de enda två som inte fick vatten i karaffer. Det tror jag är en bra inledning till att diskutera just vart gränsen för rasism går. Det är inte egentligen det som är det viktiga. Det viktiga är att vi lever i ett samhälle i en kontext där det finns rasism som skapar någon slags kroppar som är misstänksamma på grund av de erfarenheter som vi har och har haft och hela tiden bekräftas. Så någonstans där tror jag att, kanske inte svaret, jag tror att vi måste ställa frågan ytterligare. Jag tror inte det finns ett svar på den, ett konkret svar, men det är bra att börja ställa den frågan. Vart går gränsen för rasism? Sen tror jag också att rasism är ett spektrum, brukar jag säga. Allt ifrån spektakulära hatbrott till det som jag nämnde innan, vardagliga händelser som de alla kan inrymmas inom rasism. Det kan vara allt från exotifiering till aggressiva hatbrott. Det är liksom, det är viktigt. Rasism är mer än en så kallad främlingshat och rädsla och ilska. Tusen tack för att ni tittar på den här videon. Kommentera jättegärna här nere med era tankar, känslor och erfarenheter. Om ni är sugna på ett volontärarbete så tycker jag att ni ska kolla upp Killer i Sverige och vad de har att erbjuda. Länk här nere i beskrivningen. Till slut vill jag bara säga att vi alla är själar här i livet. Och allt som behövs i mötet med andra är ett vänligt leende, lite
god musik och en och annan twerk. Ni vet ju att jag älskar att twerka. Kram och ta hand om er. All kärlek. Hej då!